Det jag liker mest är ju att vara ute med bierna ute i naturen. Det är där jag hör hemma. När vi är ute på fjället, på lyngträck, på Femundsmarka och inne i buschen här på Hadland. Det är en sån inre ro i hela kroppen. En bia har ju indirekt eller direkt inverkan på 1/3 av allt vi spiser. De gör ju en livsviktig arbetsuppgave för alla andra individer på jorden. Har vi inte en bie så får vi inte de där äpplena eller de där stora bringebären. Från start tills vi är idag då med honningfabriken här på Hejegård. Det var egentligen bara ett intresse att jag tyckte det var väldigt fascinerande att se hur det funkar nere i kuben. Och jag bodde på Grynelycka på 59 kvadratmeter tillsammans med min hustru. Så det blev att jag kontaktade mathallen. Jag kunde tänka mig att kunna ha det på ett hustak. De sa go till slut efter lite övertalande. Och sen så placerade jag bier där. Och så placerade jag några bier här på Hadland också samtidigt. För att min hustru är ju uppväxt här på gården. Grunden till att det har blivit en sån bra success runt det här. Det är ju rätt slett att bedrifterna ser ju att det här ger en väldigt positiv följdeffekt som är väldigt bärkraftig för dem. Bien har en sån symbolvärde och den skapar så mycket engagemang runt sig, den lilla bien. När vi började planlägga den här fabriken då, så hade vi ju ett viktigt aspekter i hela planläggningen. Och det var ju att försöka få ner strömkostnaderna på gården, för den var ju rätt hög då. Det blev att vi gick för 174 kvadratmeter med solcellepanel. Energin och värmen vi brukar i fabriken ska ha minst möjlig inverkan på naturen. Hela fabriken är ju en rätt högteknologisk fabrik i sig idag. Genom att vi har ju då satt ihop olika komponenter för de bästa leverantörerna av biröktarutstyr som finns på marknaden i dagsläget. Det pumpas och det flyger honning i rör och ledningar och den kommer ut helt perfekt. Familjen min har ju betytt allt i den här processen. Och de betyder också väldigt mycket med att jag ser ju att mina två barn Georg och Olivia, de älskar ju att vara ute i bigården också med mig. Ja, målet mitt är ju att få förbrukarna att se vilket underbart produkt vi producerar här på Hadland. Och i Oslo inte minst också. Att vi har en honning som är helt unik i smaken, som är helt fantastisk att ha på brödskiva eller i tän. Det har ju blivit en grön näring som jag kan hösta gott av. Och inte minst liksom att du lyckas bygga upp firma som du har gjort liksom med det här. Det får du liksom, ja. Jag har verkligen funnit det jag liker.